framförallt har sysslat med är att vi har sett till att formera riksdagsgruppen, och vi har gjort det på ett sätt som gör att vi nu har utsett våra talespersoner i riksdagen. Vi har utsett det som då kommer att bli ordförande och viceordföringar i de olika utskotten. Och sedan har vi också naturligtvis diskuterat igenom kortfattat också det politiska läget och tittat hur, vilka krav det ställer på Socialdemokraterna i riksdagen. Kommer det bli lätt att leda den här gruppen, tror du? Det tror jag att det kommer att bli, men det kommer att bli... Det är rätt många nya, menar jag. Ja, det är det i för sig, men det kommer ändå, tror jag, bli ganska lätt, eftersom det är en sån otrolig glädje hos allihopa att faktiskt nu få ha en socialdemokratisk ledd regering och få möjlighet att på riktigt också kunna driva igenom socialdemokratisk politik i riksdagen. Så att engagemanget är det inget fel på, utan snarare är det en otrolig glädje att faktiskt kunna se till att på riktigt förändra verkligheten i Sverige och driva politiska förslag i riksdagen. Vilken blir den viktigaste uppgiften? Jag tror att en av de viktigaste uppgifterna, utöver att naturligtvis se till att vi kan få budgeten genom riksdagen, så är det också att försöka etablera ett nytt typ av samarbetsklimat i Sveriges riksdag. Sverige behöver mer samarbete, inte mindre. Och det innebär att våra gruppledare och våra utskottsgrupper också ska försöka se till att få klimat i utskottet som gör att vi sträcker ut en hand och också försöka hitta bredare lösningar. Det kommer att vara viktigt för att klara de utmaningar vi står framför. Vilken är den centralaste ordförandeposten som du släpper till Miljöpartiet? Ja, Miljöpartiet kommer i det här sammanhanget då att ha ordförandeposten i trafikutskottet. Men i övrigt så har vi då den fördelning som annars är klar. Har ni kunnat gå i valberedningens linje? De har ju lagt fram förslag till gruppledarna. Gick ni på deras spår, eller? Valberedningens förslag har gått igenom enligt i riksdagen. Så att, och det innebär också att det finns en stark uppslutning nu bakom alla gruppledare. Och vi sätter igång med arbetet så snart som möjligt. Nu ska ju riksdagen formellt också sedan fatta beslut om utskotten och om vilka som är ordförande och viceordförande.